I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Ett föremål som faller fritt har efter tiden 10 sekunder fallit. Det har fallit ST-meter. Vad betyder det då i A-uppgiften? S4 är lika med 78. Det vill säga vi har ingen derivat eller någonting. För då hade vi haft en liten apostrof här över. Men, och det här betyder då, eftersom t är sekunder, så är det, t är ju 4, det ser vi här. Alltså efter 4 sekunder så är fallsträckan 78. I B-uppgiften så har vi, då har vi, just det, vi ska skriva har fallit också. Och i B-uppgiften då har vi däremot en apostrof där. Och det är lika med 40. Och när vi har en liten sån här där, då betyder det derivatan efter 4 sekunder. Och derivata, vad betyder det? Jo, derivata betyder lutning. Det vill säga förändring eller genomsnittshastighet kan man tänka sig. Vi jobbade ju med ändringskvot förut. Så här kan vi då säga att efter 4 sekunder då faller den här föremålet 40 meter per sekund. Det vill säga någonting som faller. Eftersom vi har en derivata, då är det lutningen i där t är 4. Det vill säga efter 4 sekunder så faller det här föremålet 40 meter per sekund. Här vet vi, här är mer bestämt. Efter 4 sekunder så är det 78 meter.